Då ska vi se hur mycket man räknar med att huset sjunker de första 10 åren. Så från början så har vi 1,8 cm, så vårat A är 1,8. Och sen fortsätter det att sjunka med en tredjedel, så den här kvoten är då lika med en tredjedel. Så summan av vad det sjunker då blir då 1,8 parentes en tredjedel. Och här får vi göra en till parentes för att det ska bli rätt. Upphöjt till 10 minus 1. Och så sen en tredjedel minus 1 här då. Och så får vi räkna det här. 1,8 parentes 1 delat med 3. Och nu ska vi ha en parentes runt där. Parentes 1 delat med 3. För det är ju en tredjedel som upphöjs till 10. Sådär. Minus 1. Slut på nästa parentes delat med en ny parentes. Och sen så behöver jag inte den här parentesen en tredjedel, så vi skriver inte ut den. Minus 1. Sådär. Och så x, och då får jag den till 2,69999. Så det här blir ju då 2,7 cm. Ungefär här då. 2,7. Så svar. Man räknar med. Att huset sjunker cirka 2,7 cm.